Hej! Idag ska vi titta på hur man hittar stabila tillstånd i Markov-kedjor. Och till att börja med har vi en situation där vi ser att det är ett företag vi kan kalla för A och ett som vi kan kalla för B. Kunderna hos det här företaget tenderar att bete sig på följande sätt. Att från år till år så behåller A 40% av sina kunder. 60% av kunderna tappas till B. Bs kunder är lite trognare och 70% stannar hos B medan 30% går till A. Vi vill nu försöka beräkna vad kommer det stabila läget vara här. Det vill säga hur stor andel av marknaden kommer A ha jämfört med B. Så till att börja med så kan vi bara se att ett tillstånd i det här fallet. Oj vad tjockt det blev. Ett tillstånd i det här fallet kan vi säga är en matris som ser ut på följande sätt. Att den är S och så hur stor andel som då är i ena företaget. Vi säger 0,4 och i det andra 0,6. Så våran state matrix, alltså tillståndsmatrisen, är sådär. Vi kan också titta på den här situationen och se att vi kan skriva upp en tillståndsmatris, eller en övergångsmatris menar jag. Där det här står för övergång från A till A. Och det är ju då tydligen 40% av kunderna som gör på det sättet. Från A till B är det då 60% som gör. Och sen från B till A så är det ju då 30%. Och från B till B så är det 70%. Det vi har gjort förut då, det är ju att vi har tagit typ så här. S gånger T upphöjt till N för något stort värde på N. Och så har vi använt GeoGebra eller något liknande för att beräkna det. Det vi skulle vilja undvika nu är att göra på just det här sättet. Det kan hända att det blir cykliska, vad heter det, cykliska tillstånd. Eller den här Markov-kedjan blir periodisk, ska jag säga. Så det här är ju lite prövningsartat. Till att börja med, så den metod jag kommer gå igenom nu, den gäller dessutom också bara när vi vet att vi har ett stabilt tillstånd. Metoden går ju att använda på alla sådana här övergångsmatriser. Men vet vi inte om att vi har ett stabilt tillstånd så kommer inte det säga någonting alls. Och ett villkor för att det ska finnas kan vara att det ska gå att komma från alla lägen till från ett läge till alla andra lägen och så vidare. I det här fallet så är det ganska självklart. Men har vi fem olika lägen så ska det inte vara så att något av lägen är helt isolerat. Att det är företagets kunder. Det kommer inte till några nya kunder och deras kunder hela tiden stannar kvar. Så, vad är det vi ska göra då? Vi ska fundera ut det här. Om det är ett stabilt tillstånd så kan vi säga att övergångsmatrisen och så har vi tillståndsmatrisen gånger varandra ska bli lika med tillståndsmatrisen. Om det inte händer någonting med multiplicera med övergångsmatrisen så är det ett stabilt tillstånd. Och det här skulle vi lika gärna kunna uttrycka som S gånger enhetsmatrisen. Jag ska förklara trixet med det alldeles strax. Vi kan också se att vi kan flytta över de här till samma sida. Så att vi alltså får S och så inom parentes T minus E inne i parentesen. Vi flyttar över båda till vänster sida och så bryter jag ut S. Och nu, det jag skulle vilja göra nu är att ta reda på vilka är elementen i matrisen S. För den här känner jag ju till. T är alltså känd för mig. Medan jag skulle vilja ta reda på det stabila tillståndet. E är ju också en känd matris. Så vi skulle kunna säga nu att S, det kan vi se som en variabelmatris eller en okänd matris som jag vill ta reda på. Så den ser ut sådär. Och den här ska jag ju multiplicera med den här kända matrisen som jag känner till. Vi kan väl utgå ifrån det här exemplet som jag har här.
Då skulle i sådana fall T minus E. Det skulle resultera i en matris som där vi ska ta T's element och så subtrahera dem med enhetsmatrisens element. Så på första positionen kommer det då bli minus 0,6. Minus 0,6. På andra positionen så kommer det inte hända någonting. Det kommer bli 0,6. Och sen så kommer vi få 0,3 här nere och minus 0,3 där. Så det där är våran nya matris som är T minus E. Om vi multiplicerar med S då så får vi ju följande att vi får X och Y och så ska vi multiplicera det med den här matrisen. Minus 0,6, 0,6, 0,3 och minus 0,3. Och det här ska bli lika med 0 också, det får vi hålla i bakhuvudet här. Så vi multiplicerar den gånger den och den gånger den. Då får vi på första platsen minus 0,6x plus 0,3y. Det var för första elementet. På andra elementet i matrisen så kommer det stå 0,6x minus 0,3y. Sådär. Och det här skulle ju nu vara lika med 0, sa vi ju. Så det här bör vara lika med det där. Det betyder att det där ska vara samma. Det där måste vara 0 och det där måste vara 0. Och då kan vi skriva upp ett nytt ekvationssystem här som vi säger helt enkelt att vi omformulerar det här ekvationssystemet. Jag kanske ska skriva det här nere så vi kommer ihåg vad det är. Minus 0,6x plus 0,3y är lika med 0. Och sen har vi 0,6x minus 0,3y är lika med 0. Där kan vi skriva ekvationssystemform som 0,6, 0,3 och 0. Och minus på den första där. Minus, oj, lite så snyggt. 0,6 minus 0,3 och 0. Så det här kan vi säga är totalmatrisen som vi har ihop med den här. Och då kan vi se att om vi skulle radreducera den här med Gauss-eliminering, om vi skulle till exempel multiplicera den här med minus, eller vi bara lägger ihop dem helt enkelt, så ser vi att vi kommer få nollrad där. Om vi tar den där gånger 1 och lägger till där under så får vi nollrad där, så vi kommer inte få veta någonting om någon lösning ändå. Så därför måste vi lägga till att vi vet följande. Att vi känner ju faktiskt till att x plus y, vad ska det vara lika med? Jo, det måste vara lika med 1. Och det som står i den här totalmatrisen, det är ju koefficienterna för x i första, koefficienterna för y i andra. Så vi behöver föra till en ytterligare en rad helt enkelt i våran matris. Så vi hade minus 0,6 först och sen hade vi 0,3 och sen hade vi 0 och sen så hade vi 0,6 och sen så hade vi minus 0,3, 0 och sen så får vi en 1, 1, 1. Alltså 1x plus 1y ska vara lika med 1. Och det här kan vi då använda någon programvara för att lösa. Vi kan göra det i huvudet också, men jag väljer att använda en programvara som löser det här. Så då använder vi GeoGebra. Och vi kan se om vi kan se båda grejerna samtidigt där. Sådär. Så vi tar minus 0,6 och så tar vi 0,3, 0, 0, 1, 0,6, minus 0,3 och 1, 1, 1. Vi skapar en matris av det. Den kan väl få heta sådär.
Och så ska vi radreducera den här då. Radreducerad trappstegsform av matris T. Då ser vi att vi får en matris som där x ska vara 0,33 och y 0,67. Så det verkar som att vi har fått det stabila tillståndet här med x är lika med en tredjedel och y är två tredjedelar. Vi skulle ju kunna undersöka det här om vi gör en sån här matris. Som vi tar, vi sätter till en tredjedel som x-koordinat och två tredjedelar som y-koordinat. Så backar vi bak och tittar på vad hade vi för övergångsmatris från början. Och den var 0,4, 0,6, 0,3 och 0,7. Skapar vi en matris av den här. Kallar den för A bara så länge. Så, och så skapar vi en matris av det här som vi tror är det stabila läget. Sådär, och så multiplicerar vi S med T gånger emellan. Så. Nej, förlåt, men det var inte T, det var ju A vi kallar den. S gånger A. Så. Nu kommer vi tillbaka precis samma matris som vi började med. Så det verkar ju som att vi har hittat det stabila läget. Om vi ska titta tillbaka lite grann på vad var det vi gjorde nu så vi kan utföra det här igen. Om vi tittar här då, så börjar vi med att subtrahera enhetsmatrisen från övergångsmatrisen. Och om vi tittar på den där då, och så jämför vi med vad som händer när vi skriver upp ekvationssystemet. Så kan vi säga så här att vi bytte lite plats på dem. Om jag skriver här emellan, förlåt mig om det blir väldigt rörigt här, men om vi tittar på den där så hade vi... nej, vi gör så här. Vi tittar på det vi redan har gjort här. Den där vi har där, minus 0,6 på första positionen och sen 0,3 under. Den har vi på den raden. Och 0,6 och minus 0,3, det har vi ju på den raden. Så den andra kolumnen har blivit andra raden. Och första kolumnen har blivit första raden. Och det här finns ett ord för det, att det kallas för transponat. När vi byter på kolumner och rader. Så vi utgick ifrån den här matrisen. T minus E. Och så... tog vi det transponatet som vi kan skriva på det där sättet. Och vad gjorde vi sen då? Jo, vi la till, oj, oj, vad snett det blev. Vi la till en rad här under som var 1, 1, 1. Och längst ute här så hade vi 0, 0, 0. Eller 0, 0, 1, förlåt mig. Så det vi gjorde med andra ord, det var att vi såg att den där t minus e. Den fanns ju med i den här totalmatrisen. Fast första raden var första kolumnen. Och andra raden var andra kolumnen. Sen hade vi nollor där längst ut på grund av att det skulle bli lika med noll när vi flyttade över där. Sen slutligen så var vi tvungna att lägga till att de två lägenas sannolikhet ska tillsammans vara ett. Så därför blev det en ett rad längst ner. Och den här metoden kan vi använda oavsett hur stor övergångsmatrisen är. Så ta övergångsmatrisen minus enhetsmatrisen och så transponerar vi det så vi byter. Så här uppe i den här kvadraten så kommer det stå. Under kommer det bara stå ettor och vid sidan så kommer det stå nollor. Så om det hade varit en 3x3 matris från början så hade det här blivit en 4x4. Och så får vi radreducera den och då får vi vår lösning. Så det här kan man väl säga är det resultatet vi har kommit fram till. Så här hittar man den. Men om det inte finns någon och man använder den här metoden ändå så kan man få svar som är lite missvisande. Tack för mig. Hej då.